familjen gillar att sy och en femtedel av familjen gillar att laga mat. Det är familjen armhävning. Två tredjedelar av familjen armhävning har orange hår. Och en tredjedel av familjen armhävning gillar att rida. Och tredjedelar av familjen gillar att baka. Hur många provar med tacos? Fyra, fem, eller en, eller fem.